välkomna till lunchklubben. Idag är det den 13 november. Vi tänkte fortsätta lite där vi resonerade om igår på livesändningen, som för övrigt har lite över 8000 visningar. Det är ju trevligt. Mm, absolut. Bankerna har vi ju där pratat om. Och nu går Riksbankschefen Erik Thedéen. Han banar väg för en sprakande bankfest. Foto från TT då också då, på honom. Det är så här att de ska enligt de nya beräkningar dela ut runt 30 miljarder kronor till sina aktieägare. Och det tycker Riksbanken är jättebra. Själva så var ju Riksbanken ute för inte så länge sedan och skrek om att de hade spekulerat bort 80 miljarder och behövde skattebetalarnas hjälp. Jag menar, hur går det? Ja. Någonstans alltså. Jag menar, man får sätta det i sitt perspektiv lite grann. Man har ju liksom, jag har ju alltid, jag har aldrig varit så här superintresserad, men lite man har följt med, eftersom man har köpt något hus i sitt liv och så vidare, va? Varit beroende av på andra sätt, och bankräntan då. Man pratar om det här räntegapet då, alltså nettoräntan, bankens inlåning, VS och utlåning så att säga. Skillnaden där, det är ju deras vinst egentligen, ja. Förenklat. Men det måste ju ha ökat radikalt, va? Som nu, att det nu ligger då på liksom 100, att det kan generera den här vinsten så att säga. Och jag menar, jämför man då, om man tittar lite om man kikar lite på nätet här, va, så är kostnaden då för skattebetalarna, den här vinsten då som de plockar i egen ficka och deras skattebetalare, de här fyra storbankerna framför allt, va, det är liksom 80 miljarder. Och 80 miljarder, det är lika mycket som hela svenska försvaret som skattebetalarna ska stå för. Alltså det är inte klokt, det är sinnessjukt. Va? Det här är någonting som är riktigt ruttet i hela banksystemet. Ja, verkligen. Bara på bolåneräntorna sägs det här att banken har hållit in 120 miljarder bara i år. Enbart, ja, på, alltså, ja, i år, ja, precis. Va? Ja, nej, det är ju inte klokt. Va? En del måste de ju ha kvar själva på någon sorts jävla buffert då, om man kallar för på ekonomispråk. Va? Men syvende och sist, va, så ungefär 80 miljarder jag läst mig till. Det är ungefär vad skattebetalarna får stå för då, via då de här ekonomiska systemen helt enkelt. Och det, man kan ju måste ställa sig frågan, är det här rimligt? Och jag menar, Riksbanken tycks inte ha någon makt alls. Tittar man på deras kvartalsstressrapporter då, över hur ekonomin ser ut och för bankerna, så använder man uttryck så som att man anser, eller bankerna bör beakta, eller de bör sikta på. Alltså, det finns ingenting om att det här är ni skyldiga att göra, punkt slut. Utan det här är en kartell. Det här är ett sätt att kanske förverkliga Klaus Schwabs våta dröm. You will own nothing and you will be happy. Man får hyra tillbaka allting. Du blir slav, löneslav rakt upp och ner. Sen får du vara glad för det lilla du får, de här smulorna som de kommer att strö till dig. Det är så det ser ut i förlängningen. Jag ser inget annat skäl. Jag misstänker ju att det råder inom Riksbanken en grav inkompetens. Och det är inte bara den nya riksbankschefen utan den han efterträdde, vilket ju var Stefan Ingves. Att de har inte riktigt koll på vad de håller på med. Helt nej, och det kan ju vara att man förfelade metoder helt enkelt för att liksom beräkna och de krav som ställs eventuellt på banken. Det verkar vara obefintligt helt enkelt. Hur fan kan man ha sådana jävla vinster på folk, va? Det innebär att egentligen har man kunnat sänka räntan då, för att då landa på en mer moderat, rimlig vinst för en bank. För de gör det är den stora vinsten de har, privatbankerna, det är att de kan ge ut pengar som de inte har i form av en ny kredit. Ett nytt lån. Och därvid är bankerna då för att hålla de här höga vinstmarginalerna beroende av att det strömmar till nya låntagare. Annars går det inte ihop, va? Och de är ju räntebelastade och det är pengar som banken inte har. Men som kan ta betalt för. Det vill säga man trycker på en knapp. Vips har man skapat nya pengar i den totala penningmängden. De som nu har lånat ut till, om vi tar exempelvis de privata
låntagarna då, som oftast handlar om de stora lånen, är då din största affär någonsin, nämligen att köpa ett hus. Ja. Eller en lägenhet, de är ju lika dyra i princip idag. Ja, ja. Men det är när de när sen de läggs ju om räntorna, du vet att du lägger om lånen, då finns det en mekanism för att höja kostnaden hela tiden, med andra ord räntan, från bankerna, och sno mer pengar utav dig som då har. Sen har ju då, de flesta har ju då kåken eller lägenheten belånad. Så det innebär ju det att man inte längre kan betala, va? Då blir banken som får ta över den. Men du kommer ju sitta, om den inte är värd lika mycket som när du köpte den på grund av det höga ränteläget exempelvis. Ja, men då sitter du kvar med en skuld. Snacka om Svarte Petter. Du får bajskorven i knät helt enkelt, som om man slängt på dig bankerna. Själva då så kan du skratta hela vägen till sin egen bank. Man har ju heller inte lyckats speciellt väl med inflationen i Sverige. Du nämnde kort att i Danmark så står inflationen stilla just nu. Ja, det är ingen inflation alls. Alltså, i Sverige ligger man på ungefär 10%. Då. Det var, jag tror det var 12%. Då. Inflationstakten pratade de om per årsbasis då, i januari. Och den har minskat då, i juni tror jag var till inflationstakten till 9%. I Danmark idag står att man har 0% eller inflation. Man har ingen inflation alls. Mm. Här har hyfsat bra fungerande priskrig, alltså på mat ser jag nu ibland. Matpriserna i Sverige är mycket högre än i Danmark nu. Vi åker ofta över till Ystad och checkar och handlar till sånt. Framförallt blir det sånt som inte finns här som vi gärna vill ha. Men i övrigt så är det ju skitigt grönsaker och sånt här. Det här är värsta jävla kraft. Vanliga löntagare har känt av kostnadsökningarna, inte minst på energi, ja, diesel, el, allt sånt. Inte minst dagligvaror, va, som man behöver. Det är på bred front helt enkelt, och det innebär ju då när det skälper den här the tipping point så att säga, va, då blir du kvar utan att kunna äga någonting. De kommer ta det, bankerna eller kronofogden, beroende på hur det ser ut, va. Ja. Och då får du stå med mössan i hand så här: har du ett boende till mig så jag slipper bo på gatan med mina barn exempelvis? Ja, vi ska se här nu om vi har någon lägenhet här över. Det har blivit några till salu här för att folk inte har råd att betala sina lån eller sin hyra. Så att visst, säger då bankerna, va? Och storägarna, va? Alltså globalisterna. Det är fruktansvärt vidrigt, tycker jag. Allt är ett finansiellt kaos egentligen, och det är svårt att sätta fingret på exakt vems fel det egentligen är. Det här är bara en successiv utveckling. Ja, men det finns mycket så kallade ekonomer som speciellt som jobbar med det här varje dag. Men i Sverige så är det ännu viktigare än att tala om sanningen. Det är att vara politiskt korrekt. Ja. Så att säger du sanningen så blir det av jobbet. Det är det de flesta, vare sig du jobbar i polisen, militären, bankerna eller något annat ställe, va, så är det så. Va. Överallt. Du blir uppkallad till chefen och sa: det här var visserligen sant, men tyvärr så gör vi det att vi måste göra oss av med dig på grund av det här. Det är så det funkar. Det är lite överdrivet, va, men inte mycket i min värld i alla fall. Det kan jag säga. Det här är politiker som verkar tro att skattemedel är en outsinlig guldgruva. Ja, ja. Va? Att man kan försingra hur mycket pengar, hur många miljarder som helst. Ja, de kan ju peka på varandra. Komma undan med det. Ja, och de pekar på varandra. Du vet, den här klassiska, man står i en cirkel och så pekar man på varandra runt om. Så det är ingen som är ansvarig. Funkar det där? Ja, men då funkar det ju för mig också. Ja. De har ju lärt sig successivt genom åren att, ja, men titta, här hade vi en försvarsminister, vad nu var för minister, någon tjänsteman bara, han sket i liksom lagarna eller hon, och det funkar. Det liksom, hon tog sig igenom det här, ja, men då kan jag också göra det. Alltså, det är klart att det är så. Det funkar. Det är, för överheten, om man säger så, där gäller inte lagar och regler och moral, ska man inte tala om. Nej, det finns jättemånga exempel på just detta, att man frångår grundlagar till och med, utan att blinka. Jag tänker, ett exempel är 2018 när Helene Fritzon åker ner och skriver för en övergångsminister, ingår ett internationellt avtal om migration, Global Compact. Det är fullständigt grundlagsvidrigt, men ingenting händer, utan nej, det har gått igenom, det har vi skrivit under, fast det var en övergångsregering. Ja, det är vidrigt alltså. Och det är ett exempel, jag kan dra flera, men det ska vi inte tro på. Nej, men det finns, listan är lång.
Ja. Men folk, de accepterar det här, för systemet bygger inte på att man kan ändra på det, va? Det är det som alltså, systemet bygger på att de kan fortsätta ånga på med sitt jävla ångvält och köra över folk rakt upp och ner utan att bli bestraffade. Vi har inte tjänstemannaansvaret kvar, politiskt ansvar har vi aldrig haft i princip. Nej. Så att det är så det ser ut. Och då blir vi bara slavar, och det tycker de är helt okej. Okay. Vi borde vara nöjda med det folket, att överhuvudtaget få överleva på något vis. Sen att de tjänar 1 miljon gånger mer än vad du som, fast de är inkompetenta, än vad du som vanlig medborgare gör, det tycker inte de är konstigt alls. Det är så jävla vidrigt bedrägeriet. Okej, okay, tusen tack Öystein. Jag ska bara flagga också för att jag har fått godkänt acceptans ifrån Larry Johnson, som är en före detta CIA-gube. Ja, häftigt. Ja, han brukar vara med på Judging Freedom med Andrew Napolitano, och han har även samtalat med Redacted, har han varit med flera gånger. Han och jag ska spela in ett program morgon eftermiddag. Oj, vad kul. Den tidsskillnad som råder, så blir det klockan 17 min tid och på förmiddagen hans tid. Men det blir spännande, så jag håller utkik efter det. Ska se, från början kommer jag inte att kunna ha det svenskt textat, men så småningom. Så att, ja, det kommer ju att ske på engelska. All right. Tack publiken igen, och tack Öystein, så hörs vi i rutan nästa gång. Ja, det gör vi. Tack själva.